Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Sommaren är ju högsäsong för mordgåtor i formen av deckare som många lyssnar på eller läser i hängmattan eller medan de påtar i trädgårdslandet ute vid sommarstugan. Men den här podden heter ju Världsekonomin, så här ägnar vi oss inte åt deckargåtor utan åt ekonomiska gåtor. Först frågade vi oss för några veckor sedan tillsammans med den brittiska ekonomen John Maynard Keynes varför vi fortfarande jobbar så mycket. Sen frågade vi oss tillsammans med Nobelpristagaren Robert Solows arbete i frågan varför datorerna syns överallt utom i produktivitetsstatistiken. Och den här veckan tänkte jag att vi skulle ägna oss åt 2 andra ekonomipristagare till Alfred Nobels minne och deras försök att lösa den stora och svåra ekonomiska gåtan. Varför är inte alla länder rika? Och det är ett mysterium som handlar om en stad som egentligen är 2 städer. Nogales. På ena sidan av gränsen ligger Nogales, Arizona, som är en del av USA. Och på andra sidan ligger samma stad, Nogales, Sonora, som är en del av Mexiko. Och den här delade staden är intressant för ekonomer att fundera på. För det här är ju 2 städer med samma namn, samma klimat, samma landskap. Människor på båda sidor av gränsen som delar historia, språk och kultur. Många har släktingar på andra sidan gränsen. Och ändå lever människorna i de 2 olika delarna av Nogales på varsin sida om gränsen rent ekonomiskt i 2 helt olika världar. På den amerikanska sidan är inkomsterna högre. Mycket, mycket högre. Och på den mexikanska sidan är ju människor inte mindre intelligenta, inte mindre ambitiösa och de arbetar inte mindre hårt. Ändå är de alltså fattigare. Mycket fattigare. Det här är själva den ekonomiska gåtan. Och den fråga som ekonomen Daron Acemoglu ställde sig tillsammans med sin kollega Simon Johnson. De fick så småningom Nobelpriset tillsammans med James A. Robinson för sin forskning bland annat i den här frågan. Och när jag frågade Simon Johnson om det här mysteriet under Nobel Week Economics Seminar i december det året så sa han bland annat så här. So we use that as a kind of natural experiment to say so many things are held constant here, but there's a massive difference in living standards and prosperity and kind of well-being and human flourishing also. Social mobility is dramatically different. And so what could possibly have caused that? För det här mysteriet med den delade staden är onekligen en av ekonomins större gåtor. Varför blir vissa länder rika och andra fattiga? Det har varit lätt att historiskt tro att det kanske handlar om geografi. Men Nogales, USA ligger ju på samma plats som Nogales, Mexiko. Kanske handlar det om kultur, har andra föreslagit. Men människorna på båda sidor om den här omskrivna gränsen har ju väldigt, väldigt mycket gemensamt. Kanske handlar det om naturresurser. Det har varit andra teorier kring varför vissa länder blir rika och andra inte blir det. Men naturresurser kan ju inte förklara varför till exempel Sydkorea blev rikt och Nordkorea fattigt. Eller varför Västtyskland blev rikt och Östtyskland fattigt. Vad handlar det här egentligen om? Jo, Acemoglus och Johnsons svar ligger i det lilla ordet institutioner. Och vad de här 2 ekonomerna och andra menar med institutioner är egentligen, om man ska förklara det slarvigt, bara spelregler i ekonomin.
Kan du lita på domstolarna? Kan du enkelt starta ett företag? Får du behålla vinsten från det här företaget om du lyckas? Kan du rösta bort makthavarna? Kan du lita på att kontrakt gäller och att ingen maffiaboss kommer att slå dig i huvudet om han inte gillar vad du gör? Kan du planera för framtiden med tillförsikt eftersom det finns institutioner som kan bära upp den typen av processer? Det är sånt här som ekonomer menar med just institutioner. Och Acemoglu och Johnsons stora poäng är att de här spelreglerna spelar otroligt mycket mer roll än vad vi traditionellt har tänkt oss. För tänk dig 2 entreprenörer i Nogales. De är lika hårt arbetande, lika intelligenta, lika ambitiösa. Och den ena råkar vara född på den amerikanska sidan om gränsen och den andra på den mexikanska. Om den första entreprenören lyckas finns det ju en ganska god chans att hon själv får njuta frukten av sitt arbete. Det är också lättare för henne att ta lån, anställa människor, investera, växa. Och ja, om företaget blir framgångsrikt då blir hon själv rikare. Det är inte så att någon stat lite oförutsägbart kommer och tar en stor andel av pengarna från henne. Hon vet om att de här spelreglerna gäller och att det här är kalkylen som hon måste tänka på. På andra sidan av gränsen och tyvärr i många länder i världen så är ju korruptionen tvärtom hög. Domstolarna är svaga. Politiker eller andra mäktiga grupper kan lite på måfå lägga beslag på vinsterna för att de bara känner för det. Reglerna förändras ofta tyvärr från en dag till en annan. Och då kan ju en entreprenör inte ta samma risker. Varför skulle hon göra det? Varför investera? Varför tänka långsiktigt? Och det här är en stor del av poängen. Inkluderande institutioner, som de här ekonomerna pratar om, gör att många människor får vara med och skapa välståndet. Och det de kallar för extraktiva institutioner, alltså institutioner som inte fungerar lika väl, där en liten elit lätt kan roffa åt sig välståndet, det gör att det inte heller kan växa på samma sätt. Hårt arbete finns överallt, ambitioner finns överallt, drömmar, det vet vi, finns överallt. Men den här möjligheten att förvandla arbete, ambition och drömmar till välstånd och rikedom, den är inte jämnt fördelad över världen. Och det här är ju faktiskt i grund och botten en ganska hoppfull idé. Om det var så att fattigdomen berodde på geografi eller kultur, då skulle det vara svårt att göra något åt den. Men om fattigdom delvis eller i väldigt hög grad beror på institutioner, då betyder det att samhällen också kan förändras. Och det visar de här Nobelpristagarnas forskning, det gör de också. Titta bara på Sydkorea, för det brukar vara Simon Johnsons favoritexempel när han pratar om de här sakerna. På 1950-talet var Sydkorea fattigare än väldigt, väldigt många länder. Idag är det ett av världens rikaste samhällen. Titta på andra länder, titta på Taiwan, titta på Botswana, titta på Irland. Historien är faktiskt full av länder som har blivit rikare. Polen är ett annat exempel. Men historien är också full av länder som har gått åt andra hållet. Det är det varningens finger som också finns i den här forskningen. Institutioner är inte något som man skapar en gång för alla. De måste vårdas. Hur kan samma stad vara rik på ena sidan gränsen och fattig på den andra? Det är veckans sommarmysterium och lösningen handlar alltså enligt många forskare om att välstånd just inte börjar med pengar utan med något betydligt tråkigare. Alltså något så osexigt som fungerande institutioner. Det kan vara det viktigaste som en ekonomi överhuvudtaget har. EFN Bok har faktiskt gett ut en svensk bok med texter av just Daron Acemoglu, Simon Johnson och James A. Robinson på det här temat. Varför är inte hela världen rik, heter den boken. Vilket just alltså är en av ekonomins stora och mest omdiskuterade gåtor. Nästa vecka är jag tillbaka med en till gåta. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden.
På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap, plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.